Golf i herrgårdsmiljö. Det är det vi erbjuder er när ni kommer till alltså Hulta Bollebygd Golfklubb. Häng med nu och se lite grann vad vi har att erbjuda er här på Hulta. Ja, att spela golf på Hulta Bollebygd Golfklubb, det är verkligen en upplevelse i herrgårdsmiljö. Vi har alltså green fee priser för den 1 juli, 550 kronor på vardagar och 650 kronor på helgerna. Och på vardagar så tar vi emot golfhäftets gäster alltså, men inte med pluskortet. Så varmt välkommen till det underbara Hulta Bollebygd Golfklubb.